Socks on. Ja, mot en hugg som inte är van att åka baklängs. Einar Emanuelsson. Hamnar ut mot sargen, håller i pucken. Emanuelsson in framför Torma. Och här är mål! Einar Emanuelsson avgör! Rivalmötet i norr har en matchhjälte den här torsdagskvällen. Einar Emanuelsson efter 2 minuter och 10 sekunder. Luleå vinner och tar första rivalmötessegen den här säsongen mot Skellefteå. Einar Emanuelsson bryter en 12 matcher lång måltorka när han skickar 2 poäng till Norrbotten. Ja, och ska vi helt ärligt säga så tycker jag i början på andra och större delen av andra och hela tredje så är det Luleå som är det spelförande lag och jättefint försvarsspel och fått ett antal spelvändningar och har ett par riktigt bra lägen också, så att jag tycker de förtjänar 2 poäng Luleå idag. Skellefteå bättre första, har de här lägena för Lindholm framförallt och det är någon i stolpen tror jag var Johan där. Sen så fejdar det ut och de får inte igång sitt spel. Håller ner tempo på dem och Luleå gör en... Nej, bort. Men i det här läget rider de vidare på matchen senast hemma mot Brynäs och vinner rättvist tycker jag. Ja. Avgörandet alltså från Einar Emanuelssons klubba, hans 6:e mål för säsongen. Och de här poängen kan ju vara väldigt betydelsefulla. Linköping ligger under, till exempel. Rögle ligger under också i slutet av sina matcher. Så Luleå allt närmare en slutspelsplats. Ja, men just det gedigna försvarsarbetet, Niklas. Vi fick ju lite känslan så här. Är Skellefteå trötta? Men det kanske är Luleå som... får ner farten lite mer på dem. Jag tycker mer att det är Luleå som gör en väldigt, väldigt bra hockeymatch. Einar, välkommen. Den där satt skönt. Äntligen. Det var lite strul med målskytte så. Jäkla skönt att få trycka dit, speciellt i det här läget. Men man får spara dem till några viktiga lägen, eller hur? Ja, nej, men precis. Man får hoppas. Vi stod här i båset och tyckte ni gör en jättebra. Första perioden kanske lite Skellefteå-touch på sen. Fantastiskt fint försvarsspel, håller ner tempot på dem. Jag tycker att ni är avslutade, eller ni gör en jättebra bortamatch. Ja, men jag tycker vi möter ett bra lag, men jag tycker alla matcher när vi just har mött Skellefteå, det har vi spelat bättre. Så att, nej, det är skönt att vinna. Det är inte så många matcher kvar och en bra känsla att få med sig. För alla de som har tvivlat på Luleå, liksom, de ger upp den här säsongen, det finns inte drivet i gruppen och så vidare. Det jag såg idag känns ändå som att det finns tro på att göra en ganska lång vår ändå. Ja, men jag tycker att när vi spelar på vår högsta nivå, då är vi bra, men vi har haft lite strul med lägsta nivån, det är den som behöver höjas lite grann, men ja, det är självklart, vi går för att spela så länge som möjligt. Einar Emanuelsson med det matchavgörande målet, och som de var inne på, det där kan visa sig vara ett otroligt betydelsefullt mål för hans Luleå Hockey i kampen om en slutspelsplats, för det är så tätt och jämnt. Och varje mål som faller på de andra arenorna så hoppar lagen i tabellen. Så den där bonuspoängen när vi summerar om en vecka kan visa sig betydligt, eller väldigt, väldigt avgörande. Så det är absolut, och Einar har ju en tendens att göra viktiga mål. Viktiga lägen, så att intressant skede, och du är ju inne på det, vi har suttit och spekulerat, vi har analyserat en tabell, ett mål, ett lag vinner, plötsligt så förändras förutsättningarna och ett annat lag halkar ner, så det här är ju oerhört intressant. Mm, vi ska säga det att alla matcher är inte färdigspelade ännu när vi tittar på den där tabellen just nu, och det är lika läge på några arenor som stundar förlängningsspel, men ni ser i alla fall hur det ser ut exakt just nu i detta ögonblick. Luleå går att ta det här på övertid. Jättebra. Vad säger du? Ja, jättebra match. Jättebra match av Luleå. Jag tycker efter första perioden när det kändes som Skellefteå hade allt under kontroll. Men sen så kommer Luleå in i det här och det känns lite grann som att de har lite mer att spela för. Det är viktigt för dem att försöka rädda hela säsongen egentligen på de här sista matcherna. Vi lyssnar med Skellefteå-tränare Robert Olsson. Robert, om du får börja med att berätta vad du tänker så här direkt efter matchen. Hur låter det då? Jag gillar inte att förlora ett derby och framförallt inte på hemmaplan. Matchen som sådan tycker jag att vi startar bra. Sen tycker jag att det är en jämn match. Det är mycket känslor och det är en jämn match. Kanske saknar lite edge och hetta. Liksom. Vi tillverkar målchanser, men vi kanske inte
tillverkar tillräckligt många eller tillräckligt heta i de vi har heller. Så jag tycker väl att vi kan göra bättre offensivt. Defensivt så tycker jag vi håller borta Luleå mångt och mycket. Sen är en väl olycklig markeringsmiss där när vi äter. Men lite bättre offensivt tycker jag att vi ska upp med. Du, hela säsongen är det oavgjort efter fulltid mellan er två. Hur är de här matcherna mellan er? Du är inne på att man gillar inte att förlora ett derby. Hur är känslan kring de här matcherna? Ja, men man vet innan att det kommer vara mycket kampkänslor och det kommer vara tajta matcher. Liksom. Det bjuds ju generellt sett ingenting i de här matcherna. Du får ju, för varje millimeter så måste du liksom strida och kriga. Och så känns det ju också. Ja, det är härliga matcher att spela och härliga matcher att coacha, men när man inte vinner så blir man ju dubbelt så sur. Mm. Växjö vinner sin match. Det innebär att ni är på samma poäng. 3 omgångar kvar. Hur ser du på avslutningen här? Nej, men det blir ju bra. Det är ju 2 lag som har tävlat om första platsen hela säsongen, så att vi har ju växlat lite. Nu är det dags att fälla sig fram över mållinjen och nypa första platsen. Vad betyder den första plats? Hemmaplan, kvart, semifinal, fördel. Tack så mycket. Tack. Robert Olsson med de orden efter förlust som det blir på hemmaplan mot Luleå. Vi tar en liten kort paus och landar i dramatiken som vi fick från Västerbotten, och sen tar vi avstamp i ännu mer dramatik, för det är